dörrarna vore ju väldigt spännande om någon de kan. Där passerar någonting. Om inte någon såg det hörni. Efter golvet. Oj, PMB. PMB. Du såg det eller? Yes. Var någon annan som såg det där på golvet? Kolla här hörni. Två i köket. Det ser ut som att de håller på att typ jobba i köket. Ser du, de står ju vid bänken. Wow. Ser ni det allihopa? Innan ni alla medlemmar. Vad var det? Jag såg det. Var det som ligger till? Jag höll på med ficklampan här. Coolt. Norge har vi inte hunnit säga så mycket. För vi i stort sett så sover vi så mycket vi bara kan för att köra på hela nätterna med det här. Vad är det? Kolla den växten. Oj. Det var... Du har inte varit i de här, alla de här. Nej, just det. Jag trodde det var någon som stod där. Oh. Fan vad är det där? Det var en tjej som bara skit, den fastnade i loopen. Den fastnade i loopen, men det här var obehagligt.